ska ju uppträda här ikväll. Ja, om jag vågar. Ja, jag kan hjälpa dig annars. Kan inte du imitera ungevitter? Men du förstår att på en restaurang slamrar de så mycket stör. Ja, men jag har ju... Så jag kommer att säga, innan säger jag så här. Och jag ber om största möjliga tystnad. Endast skratt och applåder är tillåtna. Det är inte bra. Det kan du säga själv. Jag sitter egentligen på bageriet här på ute. Vi brukar sitta där och stöta och nöta problemen alltså, va? Och föra fram våra åsikter. Förlåt mig. Förlåt mig. Och han nötar sig. Jag har tagit några ölar. Ursäkta. Och sen kommer det här då med, där du förklarar att du ska vara ledig nästan varenda dag hela veckan. Vi satt där förstår ni och snackade om de här lediga lördagarna. Och då säger jag plötsligt till Frasse så här, för jag kan vara skärpt ibland alltså. Då säger jag så här, du har du tänkt på en sån? Man har ju fan ingen glädje av de här lediga lördagarna. Därför halva dagen går ju åt för att fixa för söndagen. Va? Man får ju sno som en jävla torsk på sin lediga dag. Men vad, det är mycket som ska fixas. Morsan ska ha en blomma i krukan till söndagen, va? Bilen ska tvättas och rundsmörjas. Sen är det en hel del som man skulle vilja köpa ut, alltså, men det är stängt. Men det spelar ingen roll. All right då, sa Frans. Du, vi gör så här, sa han. Att vi tar fredag som fridag, det är bra, va? Du, då ska vi alltså ha va? Fredag, lördag och söndag fritt. Det är väl skapligt det, va? Det är tre dagar i svit så där, så man kan känna sig lite à la bonheur, va? Ha lite fest, alltså inga överdrifter alltså. Inga handpannor på morgon och så där, va? Men lite kul. Men då slog blixten ner alltså. För jag kan vara skarp, det sa jag, va? Ja, jag kan vara skarp. Du, då sa, du! Om vi ska ha fredag, lördag och söndag fritt. Då har man fredag, lördag och söndag fritt. Det är skapligt alltså. Det är tre dagar en svit som det heter. Det blir ju jävla påfrestande. Och då frågar man ju sig hur fan det ska bli med måndag. Va? Jag menar, man kan ju gå till jobbet en stund, men vad blir det för resultat? Va fan, man måste ju tänka lite på firman också. Hörrni, handen på hjärtat. Jag säger till er, måndag, det är ju faktiskt en sån där dag som varenda människa känner sig lite duven. Va? Oavsett vilken socialgrupp man tillhör. Ska man då begära att en jobbare som har firat i tre dagar ska kunna göra sig själv rättvisa? All right, det är kul, sa Frasse. Du har rätt. Vi behöver måndag. Du, vänta, ska jag säga så. Du, då ska jag säga fredag, lördag, söndag och måndag då, va? Fritt. Men vad fan, då är det bara... Tisdag, onsdag och torsdag då, som det hänger på. Men då sa jag till Frasse, hörni, nu kommer vi till kärnan som han säger i ett snack. Va? Då säger jag så här, du, kom för fan inte att snacka med mig om något jobb på onsdag. Nej, vad fan, då har ju Kristina sin lediga dag. Ja, vad fan, då vill man ju ha lite trevligt, då vill man ju träffas. Det är väl inte för mycket begärt. Jag menar, man kan ju bara tänka på hur det skulle gå med nativiteten om inte Kristina och jag finge kontakta varandra åtminstone på onsdag. Ja! Du har fan med rätt igen, så fastigt. Vi behöver onsdag. Då ska vi säga så här. Du, då ska vi alltså ha fredag, lördag, söndag, måndag och onsdag då, va? Fritt. Då blir ju tisdagen en sån där jävla klämdag. Va? Så man kan både ha och mista. Men då är ju för fasen bara torsdagen det hänger på då. Men då är det ju löning.
Ja, säger de alltså. Men sen om man glottar ner i kuvertet så är det bara en jävla massa avdrag. Det är avdrag för fackförening och det är jävla begravningshjälpen och tvångssparande och allt möjligt skit. Hörrni, jag säger uppriktigt att den där lilla skvätten som blir över, den kan man nog för fan sätta då på en postanvisning. Så slipper man ju gå till jobbet för en sån jävla skit så. Tack för ordet. Jobbet alls, utan de kan skicka alla lönerna som postanvisning då. Och det är ju det hela går ut.